2471 Anta att du vill beräkna värdet av log 12 med basen 7. Men i miniräknaren, vi har ingen 7 logaritmer. Vi har bara 10 logaritmer. Och hur ska vi göra då? Vi kan väl använda x är lika med log av 12 med basen 7. Det var den som vi har. Alltså 7. Och upphöjt till x är lika med eh, 12. Och så använder vi den. Vi använder den här. Så har vi 7 upphöjt till x är lika med. Om och om i endast om, eh, x är lika med låg av 12 med basen 7. De är lika. Så jag skriver 7 upphöjt till x är lika med 12. För att få bort x därifrån så tar jag logaritmen till båda. Så x log av... Nu kan jag använda lg, nu, därför är det 10 log här vi nu. Log av 7 är lika med log av 12. Så om vi subtraherar log av 7, båda... Nej, äh, subtraherar, dividerar, förlåt x är lika med log av 12 dividerat med log av 7. Och ni får använda miniräknare för att räkna den. Eh, bok har inte räknat eh, ungefärligt värde, det här är det exakta värdet. då. Men så ska man göra det, det spelar ingen roll hur många, så ni måste använda den här hela tiden, definitionen, för att lösa eh, uppgifterna i logaritmer.